far. Nu är det ju jul igen. Ja, nu är det ju jul igen. Och pengarna går åt med brocka. Och snart är jag gul igen och skulden är ful igen. Konkursen min är klar till pocka. Nej, det var inte sant, för det var inte sant. För det för innan kommer skatten. Det ska bli intressant, det ska bli intressant att leva upp på bröd och vatten. Ty även jag är under isen. Ja, även jag är under isen. Så får vi lov, och får vi lov att sjunga in kassovisan. Så här gör utmätan var han går och var han klistrar och var han står. Jag har fått lov, jag har fått lov att sjunga exekutivvisan. Tillvisan och ränta och ja, och ränta och ja. Allt upp och fast i huset en dag. Vänta ett tag, vänta ett tag. Min kova, vart tog du vägen? Jo, julen har distraherat det hela. Julen har konfunderat det hela. Julen har saboterat det hela. Nu finns det blott en utväg. Först kräver vi pappa, sen går vi till mamma. Och kräva pappa och gå till mamma. Och låt oss lyckliga vara. Och plundra mamma och plundra pappa. Så får vi skulderna klara. Du med och jag med. God jul och dyr jul. Och det.